Hallå. Hej. Vad är du? Okej. Men kom till platsen där, för vi är där. Okej. Bra. Ja. Nej, hon kommer sen. Ja. Vi ska bråka. Ja, eller prata. Vi ska bråka. Okej. Okej, vi går här. Jävlar. Här, vi filmar i din mun. Öppna munnen. Jag tror. Det kan jag verkligen göra. Fattar du att bär? Jättegrönt. Nej, nu var det tråkigt film. Vi filmar trappan. Nu går vi långsamt upp för trappen. Vad bra. Vad är det? Vad är det som ska säga?